spending time with you, making all things new. Your light is breaking through. Ja, vi har alltså varit på missionsresa i Polen. Det har varit väldigt mycket resande. Vi har varit i 5 stycken olika församlingar. Och det man har mötts av gemensamt är en väldig uppskattning och ett väldigt varmt mottagande. Från hemmet där vi bodde, där man kände sig väldigt välkommen, till i varje församling där det fanns en väldig förväntan. Och en uppskattning och tacksamhet för att vi kom. Man kände verkligen att det var lätt att dela med sig. När man kom till varje församling så drog de, kan man säga. Så det var väldigt roligt att kunna se att man kunde ge någonting där. Och sen så har vi också haft förmånen att ha Mikael Lundin som teamledare. Och han har ju varit missionär i många år och har mycket erfarenheter. Så det här betyder jättemycket att kunna ställa frågor och höra honom dela med sig. Och se hur han förbereder sig inför möten och så vidare. Så det har betytt jättemycket. Jag fick med mig jättemycket av den här resan. Men det jag fick med mig mest av, det var att man fick vara med och bekänna alla andra. Här hemma är det ganska lätt att man är den som sitter på mötena och den som kom fram på förbön. Och det är så lätt och man bara sitter och tar emot hela tiden. Men nu var det så härligt att få åka ut och få vara med och betjäna istället och få ställa sig på andra sidan. Jag tyckte det var jätteläskigt i början, men man vet att Gud alltid håller. Så att det betyder jättemycket att bara få vara med och be för folk. Det jag såg på teamresan i Polen var verkligen det att man kan få betyda någonting för människor. Man tänker ofta att det är någon speciell som ska predika och att det ska vara sådär. Men att man verkligen, att alla har någonting att ge och man, det handlar bara om att ställa sig i den positionen att man är villig och ställa sig där och få något för Gud och ge till människor. Och känna att man får säga någonting som Gud har gjort i ens liv och dela med sig av det, som är väldigt givande i sig. Men och sen höra efterhand att det kan ha varit ett liksom, bönesvar för någon och verkligen något som någon behövde i den situationen. Det är väldigt givande för en själv. Resan till Polen har gett mig många nya intryck. Det här var första gången som jag var på missionsresa och det var väldigt härligt att bara få komma ut och se alla församlingar och allt arbete som finns i Polen. Men det som betydde mest för mig var att få sitta ner och lyssna till när Wojtek delade sitt vittnesbörd och berättade om sitt liv för oss. Det berörde mig väldigt mycket. Och på kvällarna fick vi vara med och dela vittnesbörd, vilket var en stor utmaning för mig eftersom det var på engelska. Men det var så härligt att se att när man valde att ställa sig där och när man valde att kliva ut på vattnet så fick man verkligen se att Gud är med en och att det håller när man ställer sig där. Och den här resan har verkligen öppnat mina ögon för mission och jag är sugen på att åka ut igen.